Hej välkommen tillbaka Jag ska gå igenom eh, vad heter det nu då? Mer om rätta linjer eh, I min förra genomgång om rätta linjer så såg jag att eh, Linjer funktion har den här allmän allmänna formen Ax och därmed B plus C är lika med 0. Och den som du har lärt mycket är ju i är lika med kx plus m. Men man kan omvandla som jag har sagt där man kan omvandla den här allmänna form till kx plus m. Det är den som vi ska titta på. de Några exempel som, som vi ska gå igenom. Okay, och lite till. Okay, vi ska titta på den här. Vi ska leta efter k och m på den här men vi har eh, 5x minus 2y plus 4 är lika med 0. Så om vi skulle subtraera båda led med 5 x S5x där och sen också 4 det är 4 där så att den här är 0 och den här är 0 så har vi bara negativ 2 i är lika med negativ 5x subtraerat med 4 sen dividerar vi båda led med negativ 2 det här är som att lösa ekvationen. Så får vi att i ensam där så har vi är negativ, är positiv då 2,5 addera med 2 2,5x är där med 2 så vårt K är ju 2,5 och M är ju 2. Okej, okay? och sen om du vill rita den så naturligtvis eller din lärare vill att du ska rita den naturligtvis det vill att att veta. Nästa i vilka punkter skär linjen 3x plus 2i eller lika med 0? Är det den? Jag ska bara kolla en gång till. Ja, 3x plus 2i minus 8, jag glömde minus 8 där, är lika med 0. Koordinat axlarna. Så utan att rita den, naturligtvis du kan rita den och titta på vad du, vad du vill. Men koordinat axlarna, till exempel jag har här och jag har så. Jagar inte säkert. Den här är i den, x och 0 betyder na. I på 0 och här är det eh, 0 eh, och i. Så det betyder om jag skulle titta på i axeln då. I axeln. Så måste jag ha eh, 0 och Då. Men det är den som jag letar efter. Men x är 0 Så 3 multiplicerat med 0 och därmed 2i. Subterat med 8 eller lika med 0 Och där är med, 2 I, med 8. Så 2i. Den är 0 eller lika med 8. 2i är Bara med 2. Dividerat med 2. Så är det i eller lika med 4. Det betyder i, I axeln är det 0 och 4 I vilka punkter? Och sen x axeln då? Axen Varför kan jag inte skriva axen? Så. Då har vi Någonting och sen 0 i en 0. Så då gör vi likadant här 3x är därmed 2 multiplicerat med 0 minus 8 är lika med 0. Och där har vi igen både led med 8 Därför den här är 0 också, så har vi 3x är lika med 8. Dviderar vi med 3 dviderar vi med 3 så kör vi x är lika med 8 tredjedelar. Så det är 8 tredjedelar då. Okej, okay, lite trångt där men du fattar. Um, vill, du, vill, de vet, vill de veta vad det skulle um, vad blir det x, äh, k och vad blir det m? m vet du redan, det är ju 4 k kan du leta efter genom att omvandla äh, um, allting så att det blir bara y är lika med kx plus m. Det var ett tips. Äh, den här har du den i din bok som äh, du ska lösa sen. Men jag, jag tyckte att det var intressant problemlösning så jag löser här. Bilden visar kvadraten a, b, C, D där m är mittpunkten. Mittpunkt på cd, där m. Om vi säger att hela hela är ju a, alltså den är en kvadrat, så det betyder m där är 0,5 a. Okay. Diagonalen bd, som du ser, bd och linjen am har dragits. Dessa linjer skär varandra i punkten p, Där. Så, eh, hur stor del av kvadratens are eh, utgör triangeln PMD det här P, PM, PMD den här triangeln. Så vi behöver basen på den, basen på hela. Arean på hela menar jag är ju eh, A multiplicerat med A så har vi A och pojk till två. Arean på den triangeln triangel PMD är ju basen på den är 0,5 A multiplicerat med höjden dividerat med 2. Men vi har ingen höjd det är den som vi letar efter den här punkten. Då pratar vi om den här punkten. Vi kallar för B. Vad är det för punkten så att vi kan eh, ta bort från A så att vi kan eh, vi vet vad höjden blir här. Hur börjar vi? Då börjar vi leta efter K på båda. Okej, okay. och sen blir det deras eh, de, de, de träffar där, det betyder de är lika där. Så vi tittar först på den här AM då så K för AM då har vi eh, då har vi 0.0 där egentligen så har vi bara, det här är 0,5 genom 0,5A genom A så har vi 0,5. Alltså den här, den här triangeln. Jag har A här och sen upp A, 0,5. Och den här är ju K för B, BD är ju från eh, A genom A så är jag 1. Okay. Så en på den här och en på den här AM är ju 0. En på den är ju 0 och en på den här är en på den här är ju där. Vi tänker att det här är y-axeln så det här är ju eh, A. Där har. Så nu vet vi redan, vi har i 0,5x i ett ser vi och den andra i 2 är med x är därmed negativ förlåt det var negativ. därför det är uh, avtagande. Så. So, de är lika där som jag sa, så har vi 0,5x är lika med negativt x är med a. Om vi subtraherar båda led med adderar, inte subtraherar. Adderar båda led med x med x då så har vi 1,5 alltså 3,5 x är lika med a. Om vi vill veta vad det är x nu då x är ju a genom om vi dividerar båda led med tre halv så tre halter. Eller multiplicerar med två tredjedelar. Okay, det är vårt X där. Så Hel är ju A, så har vi A subterrar med 2A eh, genom 3 så har vi bara en tredjedel A som är kvar. Så vårt H är en tredjedel A. Okay. Om vi skulle skriva 0,5 där som bråktal därför att det är lättare att räkna. Så har vi en halv där, en halv A. Så har vi en sjättedel av upphöjt till 2 genom 2. Eh, Så har vi en, en sjättedel A upphöjt till 2 multiplicerat med en halv. Därför det är division. Så har vi Arien på den triangeln är ju en tolftedel av upphöjt till två. Men hur stor del betyder det? Så vi har delen av det hela vi pratar och det här är delen. Så är vi en tolftedel av upphöjt till två dividerat med upphöjt till två. Så de tar varandra, då har vi bara en är okay. Ganska intressant och du kommer att få några Oh. Några problemlösning i det här också. Så Jag hoppas att du tycker om problemlösning. Om du tycker inte om det, du måste tvinga dig. Det viktigaste är att du förstår uppgiften och hur man gör den. Okay? Inte läsa direkt. Du måste förstå först. När du har förstått uppgiften, då kan du börja läsa. Och sen om du känner dig redo så går du till här eh, sidan 52 och 53. Då har du 1184 till 1193. Och vi ses i nästa genomgång. Eller genomgång. Ha det så bra. Hej då.